Ja, tjugofem-trettioett lös ekvationen exakt. Jag har också ett närmare värde med tre decimaler, det står där. Som jag har sagt i min genomgång, allmänt så x är lika med LGB dividerat med LGA. Så om ni vet vad det är A, vad är B, så ni vet det redan. Det ser ut så här hela tiden. Den här, de ser ut så här hela tiden. Ska ta en svart. Trettioett, inte 13. Okej, då hittade jag nu f av x. Nej, f upphöjt till x är lika med 8. Som ni ser, det här är a. Det här är b. Om ni kan utantill så skriver jag x är lika med lgb. Som är 8 dividerat med lg 5. Som är a. Men era lärare vill att ni ska lära er också hur man kommer fram till den här. Det är den som är viktigt att ni måste kunna. Så, om jag skriver en gång till. A här nu då. Så har jag f av x, f upphöjt till x, förlåt, är lika med 8. Och då tar jag lg till båda. 5 upphöjt till x är lika med LG 8. Sen tar jag den fram. Den går ner så. Så har jag x multiplicerat med LG 5. Är lika med LG 8. Sen dividerar jag båda. Det här är lika med. Inte C. LG 5. Så att den här blir 1. Så har jag x är lika med LG 8 dividerat med LG 5. Eller ungefär 3 decimaler skulle vi vilja ha. Som jag tar fram min räknare nu då. Så LG. LG 8 dividerat med. Oj, förlåt. Dividerat med LG 5. LG 5. Och här har vi 1,292. Och B, tar en annan penna. Tar vi en brun penna. Varför får jag den här? B. Och det är 3 upphöjt till x är lika med 12. Tar vi logaritmen till båda, log LG 3 av x är lika med LG 3 upphöjt till x, förlåt, 12. Sen den går ner, så har vi x LG 3 är lika med LG. Sen dividerar vi alla med LG 3. Så den här blir 1. Så är x är lika med LG 12. Dividerat med LG 13 är 3. Några av er kanske säger att LG 4 är den, men det är inte exakt samma. Jag ska visa till er. Här är det LG 4. Den skulle jag ha. LG 4 ser ut sådär. 0,602. Men den som är LG 3, LG 12. LG 12 dividerat med LG 3. Ser ni att det är 2,22. 262. 2,22.
262. Det är jättestor skillnad. Så blir inte frestad att dividera dem och sen blir det Elki, den som kommer. Det är inte samma. Ska vi ta C. För samma. C. 10 upphöjt till x är lika med 250. Jag vill använda ändå logaritmen som vi har lärt oss. Så har vi Lg. 10 upphöjt till x är lika med Lg. 250. Och då har vi. Går ner där. Så har vi. X Lg 10 är lika med Lg 250. Som ni vet, det här är 1, så behöver vi inte räkna. Så x är lika med det exakta är Lg 250. Eller ungefär. Lg 250. Så det blir 2,390. 2,390. D. Så har vi 1,05 upphöjt till x är lika med 2. Jag har ändrat från vad heter det, smartboard note till PowerPoint presentation. Jag håller på att lära mig fortfarande. Så tar vi Lg av båda. Så hoppas att ni förstår att det lite ska vankar hit och dit. Lg 2. Och den går ner. Så har vi 2 multiplicerar med Lg. 101,05 lika med Lg 2. Log av 2 betyder. Nej, vad har jag gjort? Där är fel. Så. Fattar inte varför det kommer den där. Yeah. Så det ska vara x där. Så har vi dividerat med Lg. 1,05. Så har vi x är lika med. Den här blir 1 nu. Lg 2. Dividerat med Lg. 1,05. Och det är ungefär. Jag gör utan att visa. Lg. Så dividerat med Lg 1,05. Så fick jag 14,207. 14,207. Det ska vara 398 där. 2,3979. Ja, precis. 98 där. Bara sätta bort så att ni ser. Så. Vad hade jag då? 98. Så. En annan penna.